Och så befinner vi oss i Irland och på flygplatsen i Dublin. Ja, då är vi i republiken Irland, som är mitt sista land att besöka i Europa. Och så är vi framme på hotellet som ligger på Baggot Street, strax norr om The Grand Canal. Det är ett litet hotell och hotellen är dyra i Dublin. Trots 1,8 kilometer från centrum får man betala 1600 kronor natten utan frukost. Och så promenerar vi bort till The Grand Canal för att söka ett ställe för middagen. Och då hamnade vi på en pizzeria och pizzan går på 105 kronor och en öl går på 33 kronor. Och efter middagen tar jag och David en titt på ett nytt område vid kanalen. Här finns bostadsområden och lite butiker och barer. Nästa morgon tar jag mig en fotopromenad till kanalen medan sällskapet vilar ögonen. Trots kanalens namn är det ingen stor kanal, men delar av kanalen kan trafikeras av mindre båtar med hjälp av slussar. Två av kanalbåtarna är restauranger och längs kanalen finns några parkbänkar där folk sitter och filosoferar eller läser en bok. Bensinen här går på 12,80 kronor per liter och dieseln går på 10,90. Och tillbaks på hotellet och nu fortsätter vi promenera in till Dublin. Och vi passerar en park strax innan centrum av Dublin och tar en titt på St. Stevens Park. Dublin är den största staden på Irland och huvudstad i republiken Irland. Dublin grundades som en vikingabosättning och har varit Irlands viktigaste stad sedan medeltiden. Idag är Dublin Irlands ekonomiska, administrativa och kulturella huvudstad och är en av Europas snabbast växande huvudstäder. Och i hörnet av parken börjar Dublins shoppingområde med shoppinggatan. Irland är en republik och har 4,5 miljoner invånare. Och huvudstaden Dublin har 1 miljon i tätorten och 1,7 miljoner i storstadsområdet. Och Irland blev självständigt 1921 från Storbritannien, då den irländska ön delades i republiken Irland och Nordirland. Republiken Irland upptar 5/6 av ön Irland och delar sin enda landgräns med Nordirland. Irland är cirka 45 mil från norr till söder och cirka 31 mil från söder till nordirländska gränsen. Dublin ligger på östkusten nästan mitt i landet. Och nu har vi kommit till St. Patrickskatedralen som uppfördes under åren 1191 till 1270. Den anglikanska katedralen
är den största kyrkobyggnaden på hela Irländska ön. Kyrkan är också den nationella katedralen i Irland. 88,4% av Irlands befolkning är katoliker och 4% är protestanter. Förväntad medellivslängd för irländarna är för män 78 år och för kvinnor 84 år. Irlands befolkning är av keltisk ursprung och är ett av de keltiska folk som tagit flest omvägar under sin vandring från nuvarande Tyskland och Österrike. Färgerna i Irlands flagga symboliserar religionerna, där grönt står för den katolska befolkningen på den gröna ön. Orange står för protestanterna. Vitt symboliserar minnet av fred mellan katoliker och protestanter. Och nu har vi blivit kaffesugna. Och valutan i republiken Irland är euro. Efter kaffet fortsätter vi till Dublin-slottet, som var huvudfäste för brittiska styret på Irland till år 1922, då republiken Irland blev självständig. Huvuddelen av slottet är från 1700-talet, men det finns delar som är från 1100- och 1200-talet. Idag används en del av slottet som var bostadsdel, som representationsvåningar vid toppmöten och högtidliga evenemang. Slottet är idag en stor turistattraktion med konferenscentrum och guidade turer, som innehar ett polismuseum, bibliotek och ett antal restauranger. På 930-talet byggde danska vikingar ett fort på den högsta punkten vid floden Liffey, som var ett handelscenter för handel med slavar och silver. De danska vikingarnas makt på Irland höll sig till år 1014. Det sydöstra tornet är det sista bevarade medeltida tornet i Dublin och användes främst som ett högsäkerhetsfängelse. År 1801 fusionerades kungarikena Irland och Storbritannien för att bilda Förenade kungariket Storbritannien och Irland. Merparten av ön lämnade Storbritannien 1922 och etablerade irländska fristaten inom det brittiska samväldet. Nordirland valde då att stanna kvar som en del av Storbritannien. Senare förklarade sig Irland sig som en suverän stat med namnet Republiken Irland. Irland är en republik med en president som väljs på 7 år och som mest utför ceremoniella uppgifter. Nationalspråken är officiellt engelska och iriska, men iriskan har under många år minskat i betydelse och i praktiken ersatts av engelska.
Och in till shoppinggatan och genom centrum av Dublin rinner floden Liffey. Nästa gata bortanför kvarteret in till floden är troligen det som man förknippar mest med Dublin. Oh, then tell me, Sean O'Farrell, tell me why you hurry so. Hush, you vocal, hush and listen. Ja, här har vi gatan som är Temple Bar Street, som är känd för alla irländska pubbar med irländsk livemusik. For the pikes must be together by the rising of the moon, by the rising of the moon, by Och en av de mest kända är Temple Bar, som har flera avdelningar i flera våningar. the rising of the moon. Oh, then tell me, Sean O'Farrell, where the gathering is to be. In the old spot by the river, right well known to you and me. Naturligtvis är det ett måste att besöka någon av dessa och för att lyssna på den fantastiska irländska musiken. Now she's living in Australia, working for an auctioneer. And sell her money with a bag of leer. Mr. was a rover from Canada, she deal. Jag har beställt det. Den har hänt lite grann. Ska det stå? Vad sätter man i sen då? Tänk om man bara låter det sjunka eller drar av skulden mellan de där nio. Så vill han på väggen. Samma? Och visst måste man även smaka på en Guinness öl när man är i Irland. Sorry, oh I'm sorry, so look. It's too late now anyways. Irland har många kända författare som hedras med statyer som här på James Joyce. Temple Bar har även en egen souvenirbutik med massor av olika irländska varor. Tell me why you hurry so. Hush, you vocal, hush and listen, and his cheeks were all aglow. I bear orders from the captain, get you ready quick and soon, for the pikes must be together by
Man märker hur folkmängden ökar desto senare det blir på eftermiddagen. Of the moon, for the pikes must be together by the rising of the moon. Oh, then tell me, Sean O'Farrell, where Temple Bar ligger söder om floden Liffey. Till skillnad från närliggande områden har Temple Bar lite av en medeltidskänsla över sig med gatstensbelagda gator. for your pike upon your shoulder by the rising of the moon, by the rising of the moon. Temple Bar är ett av Dublins allra mest populära stråk med många pubbar och ett livligt nattliv. Out from many a mud-walled cabin eyes were watching through the night. Many a manly chest was Alla som besöker Dublin besöker absolut även Temple Bar-gatan som är det mest kända i Dublin. his lonely crew, and 1,000 blades were flashing at the rising of the moon, at the rising of the moon. Gatan har fått sitt namn från Temple-familjen och Sir William Temple som var rektor på Trinity College på 1600-talet. Skolan ligger in till gatan Temple Bar. Far above their shining weapons hung their own beloved green. Death to every foe and traitor, forward strike the marching troops. And Runt Temple Bar och shoppingområdet är det alltid ett liv med en massa gatuartister. Och här kan man även se en Muppet Show med Muppet-dockor. But God loved you so much that he could have it. We're going to sing this song about Desto senare det blir, desto mer folk samlas i pubbarna och desto mer livemusikuppträdanden på så gott som alla barer. all it takes. Love sweet, yeah, to my sweet. That's what for you and silence. Oh. That's it, yeah, come in, dancing. That's it, come in, dancing. That's a very legendary Elsa Trislan, folks. You gotta know where to hold 'em. Everybody! Know where to fold 'em. Know where to walk away and know where to run. You never count your money. You're sitting at the table. Time enough to count it when the deal is done. Every gambler knows the secret to survival. Knowing what to throw away and knowing what to keep. Every hand's a winner, oh every hand's a loser. The best that you can hope for is to die in your sleep. Yeah, when you're finished. Flera pubbar erbjuder dansshower till irländsk musik.
Och nästa dag får vi ut på en dagstur utanför Dublin. Och vi åker ett tag längs kusten söderut och fortsätter genom kvarteren där många kända artister bor som Bono med flera. Vi fortsätter upp i bergen med en massa gröna kullar som ligger söder om Dublin. Irland är mycket bördigt med ett milt och bördigt klimat med 300 mm regn per år. Irlands högsta punkt är Caranto Hill som når 1041 meter över havet. Här passerar vi en bäck där man kan fiska öring. Och så är vi framme i en liten by som heter Glendalough, som ligger i Wicklowbergen. You may sing and speak about Easter week and the heroes of 98. Glendalough är iriska och betyder dale med 2 sjöar. Området ödelades av brittiska styrkor under 1398. History's pages torn, their memory will endure. Not a song was sung of our darling. Från parkeringen fortsätter man till fots några minuter och kommer fram till ett gammalt kloster som byggdes på 500-talet. There was Welsh and Lions and Dalton boys, they were young and in their Klostret ligger vid de 2 sjöarna Upper Lake och Lower Lake och de omkringliggande bergen ute i Wicklow Mountains nationalpark som har många vandringsleder. St. Kevinskyrkan har fått sitt namn efter prästen St. Kevin som bodde i området på 500-talet. På området finns ett 33 meter högt runt torn. Det runda tornet byggdes på den tiden då Irland blev invaderad av vikingarna på 1070-talet. För att beskydda de religiösa relikerna, böcker och nattvardskärlen som användes i klostret. Resten av prästen St. Kevins huset är återuppbyggd av originalstenarna från huset. St. Kevins korset är ett keltiskt högkors som är ett korshuggen från ett stenblock. Tornet är byggt i skiffer varvad med granit. Och ingången ligger 3,5 meter ovanför marknivån för att skydda inkräktare att ta sig in. They come with vengeance in their eyes to
Det koniska taket byggdes 1876 med hjälp av de ursprungliga stenarna. Tornet hade ursprungligen 6 våningar i timmerstockar med stegar mellan våningarna. Up the narrow street he stepped, smiling, proud and young. Detta är resten av vad som återstår av katedralen, som är största byggnaden i området. Den byggdes i omgångar från 1000-talet till 1300-talet. A tear in his blue eyes, but glad and bright are they, as young Rory Macaulay goes to die on the bridge of Doom today. When he last stepped on. Man vet inte mycket om vem prästen ursprungligen var, och det finns många legender om honom. Ganska säkert är dock att när han först kom till Glendalough ledde han som eremit i grottan, som nu kallas Saint Kevins Bed vid Övre sjön. He led them to the fray, and young Rory Macaulay goes. Senare sökte andra människor upp honom för att få andlig undervisning. Och kyrkor och kapell samt flera bostadskvarter började byggas. With vengeance in their eyes, too late are they. But a young Rory Macaulay goes to die on the bridge. I Glendalough finns ett hotell med restaurang, ett vandrarhem och ett besökscentrum med utställningar om dalens historia och möjlighet till guidade rundvandringar. The hemprobe on his neck, the golden ringlets clung. Dalen omgärdas delvis av naturlig ekskog som höggs ner med jämna mellanrum för att producera virke, kol och bark. As young Rory Macaulay goes to die on the bridge. Och så drar vi vidare och fortsätter längs Wicklows-bergen, som är en bergskedja i sydöstra Irland. Och de högsta bergstopparna i kedjan är mellan 870 till 925 meter höga. Naturen här varierar från torrmark, myrar och områden med hedliknande vegetation till skog. Ursprunglig skog förekommer dock ganska sparsamt. Efter människans ankomst till Irland skedde en betydande avskogning, bland annat på grund av brytning av torv. Under istiden avrundades Wicklow-bergens toppar och isen formade också dalar och sjöar. Och 1991 avsattes en del av bergen som nationalpark och omfattar 17 000 hektar. Och efter ett tag gör vi nästa stopp som är Powersport-parken. Och man får gå igenom byggnaden som rymmer hotell och restauranger samt butiker för att komma in till parken som ligger bakom huset. Och parken ligger också i Wicklow-bergen och parken är 19 hektar stort med olika trädgårdar och en golfbana. Och huset var från början ett slott som började byggas 1731 och färdigställdes 1741. Idag ägs anläggningen av Schlesingers familj, som även är grundare och tidigare ägare av sportutrustningsföretaget Schlesinger. Och i bakgrunden ser man några av Wicklows-bergens toppar. Och trädgården har inspirerats av bland annat Versailles i Frankrike.
och det tog 20 år att färdigställa parken som blev klar 1880. Och nedanför hotellbyggnaden finns en stor damm med fontän i mitten. Och vänster om dammen finns den japanska trädgården. Och det här är början på den japanska trädgården, som anses vara den finaste trädgården i parken. Och så är det dags att kliva på bussen igen för att återvända till Dublin. Tillbaks i Dublin. Och medan Gun och David blir kvar på hotellet går jag ut till Temple Bar-gatan igen för att se om jag hittar någon dansshow. På gubbarna är det alltid liv och fart. Och här kan vem som helst dansa. Och besökarna blir indragna till dansen av det som är igång på dansgolvet.